Är du nyfiken på vetenskapen bakom det vi äter? Med en utbildning inom nutrition och livsmedelsvetenskap lär du dig om sambanden mellan kost och hälsa. Och om utveckling och kontroll av livsmedel. Du får bland annat studera kemi, fysiologi och mikrobiologi för att få en gedigen grund för en karriär som till exempel livsmedelskemist eller nutritionist. Som expert inom nutrition och livsmedel är du efterfrågad på en bred arbetsmarknad och stora delar av utbildningen sker i nära samarbete med näringslivet så att du tidigt kan få inspiration till ditt framtida arbete. Utbildningen ger såklart också behörighet till fortsatta studier på magister- och masternivå. Vill du ha en karriär där du kan påverka ett livsviktigt område? Studera nutrition och livsmedelsvetenskap på ett universitet där allt är möjligt.